Mirza Halvardzic tillbaka på Strandvallen för första gången sedan långtidsfrånvaron. Mjällby AIF Norrby 1-1. Snabb kommentar. Ja, det är en tuff match som alla andra. Vi börjar bra och får in ett mål med Bobba där. Det kan vara skönt att få hålla den ledningen lite längre, men jag tycker att vi har mycket bollinnehav större i matchen och försöker skapa något, men tyvärr så blir det rätt att vi får respektera den poängen och bara vila helt enkelt, men det är så som man vill alltid ha med. Ska vi räkna som en vunnen poäng eller två förlorade, vad säger du? Ja, vi går alltid för tre poäng borta eller speciellt hemmaplan, så. Men det är en del av sporten helt enkelt, alltså. Vi får helt enkelt respektera och hålla hårt i den pinnen, men jobba efter fler. Hur pass matchtränare är du? Står du för 90 minuter om du skulle få chansen? Ja, jag, tekniskt och fotbollsmässigt så vet jag att jag har det. Sen tar det tid att komma in i träning och matchtempo. Så jag får vara ödmjuk för den uppgiften helt enkelt.